Välkommen till Lasse och Maska husbil.se. Här presenterar jag veckans tips. Good morning everyone. How you doing? Eric here from Nomadic Fanatic. Today is going to be a good day. I'm going to make it a good day. Okay? Där är Eric ifrån kanalen Nomadic Fanatic. Och det är han som är en av anledningarna till att vi ska ha husbil en gång i tiden. Hans husbilsresor runt USA gav oss verkligen idéer på att skaffa husbil och köra runt i Sverige och Europa. Han har över 220 000 prenumeranter, 86 miljoner visningar sedan 2013. Och så var det veckans webbtips. Jag har kollat in alltomhusbil.se, ett ganska nytt magasin online. Det är mer eller mindre en tidning, en broschyr, en bok om allt om husbil helt enkelt. De testar nya husbilar. Här har man testat en Carrado A132. Intressant fakta. Bra bilder. Helt suveränt. Fabriksreportage. De har besökt fabriker. Kabe exempelvis. De har något som heter köpguider. De reder ut instegsklassen. Vad innebär det? Allt om chassin. Och så vidare. Mängder med artiklar. Om oss. Allt om husbil.se. Lars Jarlerud, Stefan Janeld och Stig Forsberg. Tre gubbar som experter. Och Chris Johansson och Håkan Bengtsson. Gubbar som kan. Var är damerna förresten? Men som sagt, en sida starkt rekommenderar. Vissa barnsjukdomar, vissa döda länkar finns där. Men där kommer det bli riktigt, riktigt bra. Bland annat ska man starta en köp och sälj här också. Sida jag rekommenderar. Och så var det veckans Facebook-tips. Och en sida som heter Vi som frikampar med husbil. 7400 medlemmar. Och här handlar allting om frikamping. Inga campingar, inga ställplatser, utan frikamping. En sida som drivs från Trelleborg, vill jag minnas. Där vi har tre administratörer. Nils, Maria och Berit. Vänlig sida. Bra tips. Fri camping. Det är underbart med fri camping.